och Ida, hon är som vanligt helt efter och inte färdig ännu. Så att hon fixar sig på festen. Bara för att vi är föräldrar så ska vi inte sluta ha kul. Och bara för att vi är unga så behöver vi verkligen inte sluta ha kul. Alltså det, vi ska ju ha ännu mer kul. Nu är vi på väg till Sanctuary som ska spela. Vi måste springa för att hinna. Okej, nu springer vi. Nu är vi på väg på dansklacken. Ja, båda blir lite ganska vilda under fest. Men du är uppfortare. Ja, jag är uppfortare. Ja. Ja, du kan ju stå och dansa en hel kväll. Att få komma ut och tänka på något annat än att man är mamma. Att få komma ut och tänka på att man får faktiskt göra sig lite fin och man får ha kul och dansa och ha kul med vännerna. Det är jätteviktigt. Och framförallt ha roligt tillsammans. Bara vi två. Då gick vi på efterfest ända till 6:30 på morgonen. Jag och Ida, hon fortsatte i festen. Jag somnade där ett tag och sen väckte hon mig. Och sen när det var dags att gå hem, då var ju hon benen vinglade ganska. Men alltså Victor, du kan inte säga det här i tid. Jo, det var ju så. Mamma kommer att titta på det här. Men då vet hon sanningen. Åh. Hon hängde på min axel. Men sluta! Jag höll så här. Alltså Victor, det var bara för lat att gå. Jaha. Det var så långt.